I den här uppgiften så har vi en tråd som böjs till en rektangel. Och i en rektangel så har vi en figur som ser ut på det här sättet. Jag ska bara snabbt rita upp den. Sen får jag veta det att den där längden på den sidan är x. Och eftersom att tråden är 48 cm så måste omkretsen för den här rektangeln vara 48 cm. Och om den här sidan är x så ska jag i A-uppgiften skriva ett uttryck för den här längden. Så A, hur kan jag skriva den? Ja, omkretsen, den är ju 48. Så halva omkretsen, det måste vara hälften så lång sträcka också, alltså 24 cm. Och halva sträckan består ju av en sån här sida och en sån här sida. Och är den där x så måste den här sidan då vara 24 minus längden på den där sidan. Eftersom de här två tillsammans måste vara 24. Så svar i A, det är att den här sidan är 24 minus x. Sådär. I B-uppgiften så lyder frågan, skriv en formel för arean y kvadratcentimeter. Ja, arean för en rektangel är ju basen multiplicerat med höjden. Så det jag skulle skriva då det är y är lika med x parentes 24 minus x. Sådär. Man kan om man vill multiplicera in x:et, men jag kommer att använda det här skrivsättet i kommande deluppgifter. Men jag kan skriva om den som 24x minus x i kvadrat. Sådär. I C så är frågan för vilka värden på x är y lika med 0. Så y lika med 0 säger att det här ska vara lika med 0. Så det ger att x parentes 24 minus x ska vara lika med 0. Och det här är då 0 om x är lika med 0 eller om x är lika med 24. Så där har vi svaren i C-uppgiften. Då tittar vi på D-uppgiften. Och i D, för vilket värde på x är y som störst? Ja, eftersom att det här är en andra grads funktion så är den symmetrisk kring maximivärdet. Och har jag då två punkter här då där jag vet att y-värdet är 0 så kan jag veta att symmetrilinjen finns mitt mellan de här två. Så symmetrilinjen finns vid x är lika med 12. Så det största värdet har jag då när x är lika med 12. Då kan jag räkna fram det största värdet. Så svar vid x lika med 12. Och i E-uppgiften där ska jag räkna fram det största värdet för arean. Då sätter jag in 12 i den här då. Så får jag y är lika med 12 minus, inte minus. 12 parentes 24 minus 12. Så ska det se ut. Och det här då är detsamma som 144 cm kvadrat. 24 minus 12 det är 12. 12 gånger 12 det är 144. Och så sen så har vi F. Så vilka värden på X är möjliga? Ja, för att jag ska få en area här så måste X vara större än 0. X måste vara större än 0. Och det här måste vara större än 0. Så X kan inte vara 24 eller mer. Så X måste vara mindre än 24. Och då kan jag skriva det här som ett intervall från 0 till x till 24. Där har jag mitt svar för f.